Okej, vi fick busslinje 53 och som tur för mig så har vi inte så svårt att åka med buss 53. Så vi tar och börjar borta vid Henriksdalsberget och därifrån tävlar vi då mot 53an hela vägen upp till Karolinska. Så vi börjar med att ta oss ut till Henriksdalsberget med bussen som vi nog ska tävla mot sen. Kör vi. Okej, jag har precis märkt att den här bussen är 11 minuter sen. Så egentligen ska den börja ifrån Henriksdalsberget om 3 minuter. Men vi kommer ju dit om 5. Så vi får se hur det går med det. Rutten är jag inte säker på. Jag tänker nog kanske börja med att springa ner och ta 402an in till Slussen. För att 55an är för långsam. Jag vet inte, vi får bestämma det. Nu kommer vi upp till Henriksdalsberget. Bussen kommer ju upp 11 minuter sen. Så den kommer ju bara ta och åka ner direkt. Då vi ser, vi ska springa ner och ta 402 som går om 5 minuter. Okej, nu lämnar vi 53an, det är den där vi ska tävla mot. 1537 är numret på den. Och jag vet inte, nu blir väl den en... 53 igen antar jag. Vänta, vad, nu glömde jag numret. 1537 och den börjar 4 minuter sent. Där åker den. Buss 53, nummer 1537. Och min 402 som jag tror kommer ta mig till Slussen snabbare än den där kommer om 3 minuter. Och jag tror faktiskt att det är en ganska farlig väg ner hit. Men ja, vi får ta den ändå. Springer över här. Och där borta kommer nu 402an till Slussen. Och när vi har kommit dit så tror jag tunnelbanan kanske blir det bästa alternativet. Jag har ingen aning. Och det ser ut som att 53an kommer komma dit lite före oss. Så okej, då har vi kommit till Slussen och jag har 3 minuter på mig tills mitt tåg till Vällingby går. 53an åkte härifrån för typ 7 minuter sedan och jag måste hinna med det där tunnelbanetåget, annars kan det bli tajt. Och det ska vi ta till Odenplan. Yes, vi hann med tåget. Vällingby om en minut. Okej, okay, så har vi hoppat på det här tåget. Och åker till Odenplan. Så, har vi kommit till T-centralen. Och min originella idé var att jag skulle åka med tunnelbanan till Odenplan och ta 72an. Men den är nu så försenad att jag tänker att om vi tar 6an eller 507an eller 3an, vad som passar bäst, från Sankt Eriksplan istället och springer från Karolinska institutet Biomedia, så kanske vi kommer före 53an. Kanske lite vågat, men vi ska försöka. Okej, jag har nu märkt vi kommer ha ett 2 minuter byte till linje 3 vid Sankt Eriksplan. Så då väljer jag att byta vagn här vid Rådmansgatan för att kunna springa snabbare. Nu har vi klivit av vid Sankt Eriksplan. Vi ska upp och ta linje 3 tror jag det blir som kommer först. Sen har vi 4 minuter på oss att springa till... Karolinska. Bussen är just nu borta vid Sabbatsbergs sjukhus. Så jag tror att vi kommer klara det här. Okej, där borta kommer 3an. 6an kommer precis
efter. Det spelar ingen roll vilken jag tar. När jag känner att jag hoppar på trean och tar oss till institutet. Hej. Okej, nu ska vi se. Nu ska jag försöka göra det här snabbt och smidigt kanske. Problemet är att jag vet inte vart jag ska. Jag tänker kanske om vi... Okej, om vi försöker ta oss över här. Och sen in där, Dora, kanske. Karolinska är ett väldigt förvirrande område, kan jag säga. Och här, om vi hoppar över här. Nu är vi dock i mitten av ett trafikkaos. Okej, vi kanske kommer över bakom röda. Okej. Nu är vi igång här. Och här borde vi komma upp. Eller? Yes. Okej. Så nu springer vi Campus Solna. Karolinska. Hit kanske. Berzelius väg. Dit vet jag att jag ska faktiskt. Eller... Nej, vi fortsätter framåt. Jag hatar Karolinska området, alltså. Runt här kanske, okej. Okay. Ja. 15:37 tror jag numret var. Jag ser här. Vänster eller höger? Jag chansar på höger. Känns bättre bara. Okej. Okay. Ja, nu känns det helt plötsligt som att vi Anna åkt till USA här. Men jag tror att busshållplatsen är runt hörnet. Om vi fortsätter här, det enda jag behöver göra är att se 53an komma in. Har jag gjort det så har vi klarat det. Om den redan står här, lite mer tveksamt. Det där trodde jag var busshållplatsen, men det är en spegel. Vart är busshållplatsen då? Här har vi en restaurang. Här kanske. Ja, här. Jag tror det. Här är en massa små villor. Ja, ah, yes. Här är busshållplatsen. Och folk väntar, men det är ingen buss här. Perfekt. Ja, jag kan säga. Vi har klarat det. Här kommer den. 53an, det är 15:37 och det är samma nummer som vi såg borta vid Henriksdalsberget. Den blev, var det, 6 minuter försenad. Den började med 2 och nu kör han bara vidare direkt tillbaka och vi har klarat utmaningen. Ja, det verkar säga att han har 2 minuter paus, så då väljer han att stänga av bussen och kolla lite film och äta mat. Men det viktiga är att vi har klarat det. Vi har vunnit mot 53an i ett race. Och vi gjorde det med hjälp av 402an, tunnelbana och 3an. Jag skulle säga att det gick ganska bra. Ja. Kommentera om det här var roligare än de andra hjulet-videorna. Jag tyckte det i alla fall. Och ni har det så bra. Och hej då.